Man måste ha ciggen ibland. Annars... Ja, annars vet man aldrig hur det kan sluta. Det är ju att sluta. Nej, vad fan är det hamnar för dem? Växla ner, ta ettan. Tvåan. Tjena! Tjena Ica! Nej, jag ska bara ge spåret. Så jag vet att det håller. Hölle? Förbannade helvete. Nej, nu ska vi bjuda in Jimmy idag till att fiska så går det fram. Vart är du är, säger du? Stila. Fan. Du håller ju för micken, karn. Ja. Micken är här uppe. Men gud vad förfärligt. Är det annat då? Stereo? Nej. Det är ljud här. Båda de här, allt all i helvete. Ja. Då måste jag ha mick. Micke bra. Micke bra. Ja, där kan jag stå. Ja, så där kan det stå. Det var lite halvcoolt liksom. Så alla på frossan ser coolingarnas cooling. Erik F. Erik Hadar. Hadar. Had. Hedan. Vi kör det samma spår tillbaka, det blir lite hårt här. Ja, det är lika bra det. Fan, blir inte högraden då? Ja! Ja! Nej, nästa gång. Jimmy, välkommen till Skulesjön att fiska. En helg framöver här. Kanske femte, kanske fjärde mars någonstans där. Fisken börjar röra på sig. Pelagiskt. Du håller på micken. Sådär ja. Solen lyser. Välkommen. Gödan och drickat är serverat.